Hej, jag heter Elisabeth Mogensen och är dragspelslärare på Kulturskolan. Jag vill visa skillnaden mellan standardbas och melodibas. När man spelar standardbas på ett dragspel så har man olika ackord färdiga i varje knapp. Det kan vara dur till exempel. Det kan vara moll. Och normalt ackompanjerar man i basen så man spelar eller i moll. Om man har sån tur att man har ett konverterinstrument så trycker man på knappen och byter till melodibas. Då kan man spela i olika oktaver. Man kan spela djupt. Eller lite ljusare. Så kan man kombinera de olika grejerna och spela både melodier och lite ackompanjemang. Kan man till exempel göra. Tack!